Det undrar jag själv till och från faktiskt också. Och idag tänkte jag faktiskt att ni skulle få följa med en dag på mitt arbete för att se lite vad gör jag egentligen rent praktiskt. Du ser en helt vanlig konsultdag ut i byggledningskonsultbranschen. Ja, välkomna och ta del av min arbetsdag. Thank you.
Jaha, tack för den här gången. Hoppas ni har fått en bättre bild av vad jag egentligen håller på mitt jobb. Och jag hoppas ni nu förstår att det inte är så himla lätt att vara konsult som alla säger. Så nu är slutsnacket om det. Tack för den här gången.